Välkomna också till en på kanalen och idag är det dags för en till prediction video. Det är första prediction video med Premier League inför FIFA 18 som jag har här på kanalen. Men kan vi smasha typ 2000 likes? Kan vi smasha 2000 likes så kommer det komma upp en likadan video imorgon med en annan prediction med andra spelare. Så 2000 likes hade jag blivit sjukt glad för att kunna tagga upp och hype upp inför FIFA 18. Men innan jag börjar den här videon så vill jag bara säga att jag vill att typ Frolle, Olle, Ossad eller Cactivy också gör predictions på just dessa spelare som jag har med nu idag. Gör predictions och pratar om deras rating och vad de tror att de kommer bli. För alla tycker olika och det här är mina predictions. Så någon av er som jag rabblade upp, någon i Tropsy typ, gör de här predictions också. Har varit grymt kul att se det också. Men idag har jag valt 10 stycken spelare i Premier League som jag kommer tycka blir roliga att se hur de är liksom inför FIFA 18 och prata lite om dem, lite roligare spelare liksom. Och vi börjar direkt. Eller innan vi börjar så måste ni komma ihåg att det här är vad jag tror. Alla tänker olika, alla tycker olika. Så man är inte alltid, man tänker inte alltid likadant. Så skriv ingen taskig kommentar till någon i kommentarsfältet eller skriv ingen taskig kommentar om vad jag tycker och tänker. Självklart kan ni skriva vad ni tycker och tänker, men ni måste inte anklaga mig för att inte kunna någonting eller vara helt dum i huvudet liksom. För vi ska vara snälla mot varandra här. Men den första spelaren jag tänkte ta upp är Dele Alli. Och han började som en 80-rated, inte striker, 80-rated cam i FIFA 17. Och han har varit så sjukt bra för Spurs. Han fick en upgrade-kort, jag kommer inte ihåg hur högt upgrade han fick. Han fick många informs och han fick en team of the season. Så jag valde sätta honom som 85 rated cam för Spurs i kommande säsong under FIFA 18. För han har levererat jättemycket både på FIFA 16 och FIFA 17. Så under de två säsongerna var han sjukt bra. Så jag tog upp hans stats med hela 5 i ratings. Från hans första rating FIFA 17 till FIFA 18 så gick jag upp med 5 i ratings. Och han kommer landa där någonstans 84-85, kanske till och med en 86. För EA gillar och brassa på statsen på Premier League-spelare. Det vet jag sedan tidigare. Så Dele Alli tror jag kommer få en 85-rated cam-kort. Hans stats är väl ungefär likadant som hans 85-ratade inform-kort på FIFA 17. Men på plats nummer 9 har vi tagit Pogba, en av de högst ratade spelarna i Premier League. Och Pogba behåller sin rating som är 88. Det är bara för att han fick många informs. Han fick några informs under FIFA 17. Han har väl 92 rated informs som högst tror jag. Men trots det så behåller han sin rating, för den är högt rated som sagt. Och en av de högsta i Premier League. Så jag tror, eftersom han inte gjorde en mega monster bra säsong under fjolåret, så tror jag att han behåller sin rating. Han går inte ner, han kommer inte gå upp bara för det är Pogba vi snackar om. Men jag tror dessvärre att han får lite snabbare pace. Det är inte mycket, jag tror 2 mer pace eller något sånt där, eller 1 bara. Men det är ganska snarlikt hans kort under FIFA 17. Jag tror han kommer behålla sina 5-star skills också, vilket är ganska viktigt. Men på plats nummer 8 har vi också en spelare som kommer gå upp i ratings, och det är Harry Kane. Jag ser Harry Kane som 87 rated striker. Han började som 84 under förra säsongen och han har fått sjukt många informs. Han fick en team of season som var 94 rated tror jag. Och Harry Kane har presterat jättemycket varje gång, så jag tror han kommer bli 87 rated. Han förtjänar verkligen det. Jag tror han skulle bli typ 86-87 redan FIFA 17, men han blev ju inte det. Men Harry Kane tror jag kommer få en rejäl upgrade den här gången, för han verkligen har bevisat att han förtjänar en upgrade. Han förtjänar vara en av de top strikers i Premier League, och han förtjänar vara en av de högst ratade i Premier League i hela ligan. Efter Harry Kane har också ett jätteroligt kort, och det är Romelu Lukaku som är i United just nu. Han skulle gå till Chelsea, men så kommer United och snor honom. Nej, jag vet inte. Synd att han inte gick till Chelsea, men Lukaku i United tror jag kommer gå för en 84 rated under FIFA 17 till en 86 rated i FIFA 18. 2 mer ratings, det kan vara mer, det kan vara mindre, eftersom han har fått väldigt många informs och ett Timothy Sen-kort som var 94 rated FIFA 17. Lukaku är en av de som har imponerat mest under förra säsongen. Så jag tror det resulterar i 2 till i rating. För 86 är också väldigt högt för att vara i Premier League. Men Lukaku, jag tror ändå 86 rated striker med typ 84 pace, 87 skott. Jag hoppas han får 4 stjärniga finter under FIFA 18, det har varit grymt nice. Han, Pogba, Mkhitaryan, Martial liksom, hade varit sjukt nice FIFA 18. På plats nummer 6 är Chelseas nyförvärv, och det är Morata. Chelsea köpte honom nog sjukt jävla dyrt. Jag tycker det är helt överprisat att köpa Morata så mycket. Jag tror han kostar lika mycket som Lukaku, och det är helt sjukt. Men Morata var 82 rated i Real Madrid under tidigare säsong. Han har ett informkort som är 84. Och anledningen till att jag upgradar Morata, det är bara för att han går till Premier League.
Hade han inte gått till Premier League kanske från La Liga till Serie A, så hade han behållit sin rating 82 tror jag. Men eftersom han går till Premier League, inte bara för att han går till Chelsea, hade han gått till United har varit samma sak. Men bara för att han går från en liga till Premier League, så tror jag att de kommer fixa upp hans stats ganska mycket. För jag för mig att de brukar göra ungefär så med vissa spelare. Så Morata satt jag som en 84 rated striker, som hans inform. Det är samma stats som informkortet och samma sak med Morata. Hoppas han får fyra stjärnor fint. Jag hoppas verkligen han gör bra ifrån sig i Chelsea. För nu verkar det som att vi kommer tappa Costa. Det är därför jag köpt Morata. Extremt jävla dyrt. Men Morata, han kanske blir en 84 rated striker. Vi har också en till Chelsea-spelare på plats nummer 5, och det är Eden Hazard. Jag tog upp honom från 89 till en 90 rating. Det är bara för att han blev Chelseas bästa spelare. Det blev inte alls det. Han blev en av Chelseas bästa nyckel... Han blev... Det här går ju bra nu alltså. Han var en av nyckelspelarna i Chelsea under fjolsäsongen. Han fick en Timothy som var 98 rated. Han fick många informs och sådär. Så jag tog upp honom från 89 till 90. Det kanske inte kommer hända. Men jag kanske tog upp honom till 90 för att jag verkligen vill att det ska hända. Men Sanchez, eller inte Sanchez, Hazard 90 rating. Det är inte omöjligt. Det kan vara omöjligt. Men jag tror inte att det är omöjligt. Nu vet jag inte vad jag pratar om. Men sen han som jag råkade nämna, Sanchez. Sanchez är plats nummer 4, så kommer vara rolig att se under säsongen. Han hade en 86 rating som startrating under FIFA 17. Och då var han left wing. Sen fick han en upgrade, en winter upgrade, som en striker, 88 rated striker. Men Sanchez kommer vara 88 tror jag under FIFA 18. Jag tänkte sätta honom som striker om Arsenal inte hade värvat Lacazette. För hade de inte värvat Lacazette hade Sanchez förmodligen spelat striker. Men det kommer han inte få göra under säsongen, eftersom de har just Lacazette. Men Sanchez har ju varit jättebra för Arsenal. Han är en av de som verkligen driver anfallsspelet i Arsenal. Han är ganska själv ändå där uppe i anfallet. Men nu med Lacazette, kanske Lemar, så att Arsenal kommer bli jättefarliga. Och jag tror att Sanchez kommer ha sin 88 rating. Han kommer få många informs, eventuellt en Timothy season under FIFA 18 och kommande Premier League säsong. Men nu har vi topp 3 kvar, och det är 2 stycken transfers. Och på plats nummer 3 har vi Lacazette. Han var 85 rating i början av FIFA 17. Han fick jättemånga informs. Han fick i 95 rated team of season också. Men Lacazette är samma sak som med Harry Kane. Jag tog upp honom till 87 rated striker. Och det är för att han har just gått från franska ligan till Premier League, till det topplaget Premier League. Så därför kommer man fixa upp statsen och verkligen spicea till hans kort. Så 87 rated Lacazette, som har samma stats som hans SPC kort så tror jag att Lacazette kommer vara väldigt farligt tillsammans med Sanchez, som jag sa, under kommande säsong. Alltså Arsenal, de får vi fan se upp för nu under kommande säsong. Men plats nummer 2 så är det första Liverpool-spelaren, och det är Mohamed Salah, som kommer från Roma. Och Salah får gå upp i 5 i ratings enligt mig. Han hade 81 rated kort i början FIFA 17. Sen fick han 82 rated upgrade. Sen fick han många informs. Och sen så fick han en team of the season. Men Salah satt jag som 86 i rating. Han har 95 i pace på sitt kort. Han kommer vara en av nyckelspelarna i Liverpool. Tillsammans med Mané, Coutinho och Firmino så kommer Liverpool blir farlig. Alltså det kommer bli så sjukt roligt att kolla på Premier League den här säsongen. Sjukt kul alltså. Det kommer vara, aj fy fan vad taggad det är. Men Salah 86 rated tror jag kommer vara, alltså har vi Coutinho på 86 rating så kommer Salah också bli 86. 85 eller 86 där någonstans. Jag skulle bli förvånad om det var mycket lägre än sådär. Men på plats nummer 1 så satt jag faktiskt De Gea. De Gea kommer bli kul att se. Han fick ju en team of season, men han fick inga informs under FIFA 17. Men en Timothy season, inga informs, då måste det betyda någonting. Han var jättebra. Han kanske inte höll nollan eller förtjänade en inform någon gång, men han var tillräckligt bra för att kunna få en team of the season. Han var väl en anledning till varför United kunde komma i alla fall sexa i ligan. Han var inte en stor del till att de vann Europa League, för då spelade de med Romero. Men han var väldigt viktig i ligan. Hade kanske inte han stått i mål, så kanske United hade kommit på typ en 8:e plats eller något sånt där. Jag vet inte. Men jag satte varför upp det skiet till 91 i rating. För enligt mig är han världens näst bästa målvakt. Neuer har vi först på 92 rating, och det skiet kan vara 2:a på 91 i rating. Så jag hoppas han verkligen kommer kunna få sin 91 rating. Det skulle vara sjukt kul att ha 91 rated i Premier League som är målvakt. Men det är min topp 10 med roligaste transfer som kommer kunna vara under Premier League under FIFA 18. Ni kan väl ta och kommentera gärna för vem ni tycker är roligast och vem ni ser mest fram emot. Och se under FIFA 18 vilken rating de har och hur bra de kommer göra ifrån sig. Men den roligaste utav de här 10, det är inte någon rangordning. Men den roligaste av de här 10 kommer nog ta och bli Lukaku tror jag. Lukaku kommer bli grymt kul att se vad han kommer få för kort och om han kommer få fyra stjärna finter eller inte. Men som jag sa i början, jag tror jag sa det i början i alla fall, så kan ni kommentera nedanför om ni vill se en till sån här video där vi tar 10 andra spelare från en annan liga kanske.
kanske, eller för Premier League också. Det finns så sjukt många spelare att kunna göra predictions på. Så skriv det i kommentarerna och lämna like. Som jag sa, 2000 likes, det var helt banana crazy. Och sen får ni gärna ta och kolla in min gamla video som är där uppe. En vlogg från Göteborg och Gothia Cup. Frolle är jävligt rolig den videon faktiskt. Men yes, följ med gärna på Instagram och Snapchat. Ni har dem där, Partunga. Även Twitter har den där också, det är sjukt sjukt nice. Men ja, nu snackar jag jättemycket. Men ni får det så jättebra, så hörs vi sen. Hej.